What the fuck? Oh my gosh, vi har fire content. Kameran brinner. Fan vad, alltså fan vad tungt. Vad fan kan det här vara? One family liksom. Oh my gosh. Nej men det räcker. Det räcker. Oh. Whoa. What the fuck? What the fuck? Wow! Ja, nej! Jävlar! Nej, tre plakar rädd för! Oh my god! Oh my gosh, de har socker! Jävlar, tack som fan till Red Bull! Nu kommer jag flyga flygplan, jag kommer hoppa fallskärm, jag kommer skaffa mig vingar. Ah, fuck! Men det här är ändå sjukt, alltså jävlar. Oh. Det här är en lifehack jag såg på TikTok. Är du säker? Alltså kolla på linsen. Den är så här skitigt. När man ska öppna sådana här, man vänder på kittet, hoppa, man fuckar upp hela plasten här, sen vrider man tillbaka och så ska man bara kunna ta upp den. Jag kanske inte tog sönder lika bra, men så enkelt ska det vara liksom. Bam. Idag är jag så jävla taggad för att det är dags för att filma min musikvideo till en remix. Vi har gjort tillsammans med en kille som heter Niro till Högt som fan. Den är riktigt nice. Här kommer en liten sneak peek. Och idag ska vi alltså filma på Barkarby flygplats med en av Sveriges bästa driftare. Det här är helt sjukt. Han har vunnit massa SM-guld. Det ska bli jävligt kul att träffa honom. Och så får han visa vad han går på. Är vi utanför Yes Burger just nu? Hallå ja. Käka lite mat sådär. Och sen träffar vi Grabbarna Production som kommer filma min musikvideo. Jag är fett taggad. Ja just det, vi har också dansare. Alltså det här kommer bli fett maxat. Jag har min flickvän med också. Hon är fett viral på TikTok. Följ henne, Jolin Chris. Följ mig jag. Alltså hon är den enda tjejen i Sverige. Musikvideo. Hon är den enda tjejen i Sverige. Musikvideo. Hon är den enda tjejen i Sverige som jag pranks. Så ni borde följa henne. Och så ses vi när jag äter en hamburgare. Yes Burger. Och vi har Jocke här. Nu ska vi få höra lite om bilen. Ja, det är en Nissan 200 S6, egenbyggd efter provreglementet i Sverige. Ja, alltså det är väl i princip så prov som det går i Sverige nästan. Sitter sekventiell, eller inte sekventiell, men sitter rakskuren, dogboxlåda, lämnar 700 hästar. Och jag är stor favorit att vinna SM i år, men jag har inte gått mig iväg än så länge, ska jag säga det. Oh. Vi får heja på Jocke här. Det finns en Instagram man kan följa. En Instagram finns att följa, finns en länk i beskrivningen. Grabbarna Productions, hallå ja. De ska filma musikvideor. Norrlänningen är sjuk. Nej, ska jag vara med. Hallå ja. Rullar upp med sin tänder eld på sveden. Trapp dag och natt, sen jag hem på degen. Rullar upp med sin tänder eld på sveden. Trapp dag och natt, sen jag hem på degen. Rullar upp med sin tänder eld på sveden. Trapp dag och natt, sen jag hem på degen. Är det för att det ni gör är så fire, eller? Ja, det är så fire. Case of fire, we need this. En svart till och med. Men alltså, deras kamera kan börja brinna, det är därför. Alltså, alla brands like it matters. Det är fire content, liksom. Den var ju snygg, den här. Den är nice. Ja. Kolla, hallå. Alltså, jag måste bara visa en sak. Alltså, kolla nu. Han byter däck. Kolla. Det här är paus. Fett snygg. Vem fan har stylat dig? Jolin Chris at TikTok. What the fuck? Oh my gosh, vi har fire content. Kameran brinner. Den är on what fire. What the fuck? Grabbarna Productions. Ja, du vet. Yeah. När vi är här, då brinner det alltså. Exakt. Mm. Oj, jag fick ett paket. Ingenstans. Från ingenstans. Alltså, tänk om jag inte var... Alltså, tänk om jag inte var hemma. Sorry. Oh my gosh! Nej. What? Fucking Ratchet and Clank merch. Men. Fan vad cool. Vad är det här? Vänta. Kolla. Oh my gosh! Oh! Whoa! Nej, vad coolt. Ratchet and Clank. Hallå ja. Dude, vad är det för något?
sluta. Nej. Alltså dude, vi fick något paket här. Oh my gosh, vad är det här? Nej men den nya Ratchet & Clank har kommit ut alltså. Det här är alltså deras feta förpackning. Alltså den är fett cool för det första. Det här är low key, alltså så här. Alltså det är så här merch. Och jag vill bara öppna det här och se vad det här är. Oh jävlar, what the fuck? Oh my gosh. What the? Nej. Alltså jävlar, driver du? Vad är det här liksom? Kolla hur bra kvalitet det är. Det är så här 4K, alltså så här. Fuck you bitches on my love.